men hej och välkomna till Slottsskogens gamla vattentorn. Idag ska jag faktiskt få gå in i den och kolla utsikten. Någonting jag har väntat på, någonting jag har velat göra sedan jag var typ 4-5. Fast 25 år senare, någonting 27 kanske. Så är det dags att göra det. Så låt oss se vad vi finner. Byggd 1899 så är Slottsskogstornet en av Göteborgs äldsta vattenreservoarer. Och guidningen börjar först på utsidan, sedan går vi in. Och jag vill inte filma just ingångspartiet för att det finns en nedgång till reservoaren därifrån och det är ett skyddsobjekt. Tornet i sig själv är däremot inte det, för att det är inte ett vattentorn utan ett utsiktstorn på en vattenreservoar. Och utifrån så ser det ut som en kikare. Och det är bara att klättra upp för trapporna, eller gå upp för dem. Den går i spiral och mitten är en sån här metallpelare som är typ en stöttepelare. Och uppgången är runt den. Väggarna är lite så här fuktiga, mögliga. Så därför så puttrar den luftavfuktare i bakgrunden. Och den kommer ni få höra när jag närmar mig toppen. Sista biten är en spiraltrappa som är betydligt brantare. Jag öppnar min kikare. Och sen öppnar jag dörren när jag väl är framme. Det finns även en stege som går upp i det lilla tornet och den skyddas av en lucka som stängs så här. Ja, där uppe i lilla tornet finns ett magasin som förvarar en vimpel som man hissar upp och håller ner. Även flaggor vad jag vet. Även luftavfuktan finns där uppe. Sen är det dags att gå ner. Jag känner mig klar där uppe. Och trapporna, själva stegen, hålls uppe av metallstänger som tillverkas av ett stålverk i Frankrike. Man läser ju något nytt varje gång man är på sån här äventyr. Och arkitekten till det här tornet, han har till och med ritat designen för Borås central, men också andra granitbyggnader som finns kvar i Göteborg. Jag bara tittar på Wikipedia-artikeln, så för jag har inte information i huvudet. Men sen så kommer lite sammanfattning här. Så, vad tyckte jag då om upplevelsen? Ja, men bättre än förväntat. Blåser en del. Det slutade regna när jag var där uppe. Dimman klanade. Så gick faktiskt att se någonting. Även om det inte gick att se vingar den här gången. Men det var inte därför jag gick upp. Utan för att bara få det här överstökat. Och en barndomsdröm. Så här. Avbockad så att säga. Även om det inte betyder så mycket för mig nu i vuxen ålder. Så känns det skönt att ha fått gjort det. Hoppas det blir en bra video. Jag kommer göra fler sådana här små videor. Medan jag håller på att klippa ihop min tredje resa med bara lokalbussar. Den är på väg och jag beräknar att den ska släppas om ungefär 1-2 veckor om inte annat arbete kommer i vägen. Men vi får se vad som händer. Det kommer komma fler såna här kort klipp som sagt löpande för att kanalen inte ska vara helt aktivitetslös medan jag klipper de stora projekten. Och det kommer komma mer grejer än bara lokalbussresorna, men huvudsakligen så kommer jag klippa sådana videor, för de är de roligaste att göra och de är de
roligast att klippa ihop. Så, ja. Tills nästa gång. Hej.